Bra, då fortsätter vi. Hoppas kaffet smakade gott här och de som sitter någon annanstans i Sverige, att kaffet smakar gott där också. Nu ska vi ha en pass i 1 timme och 15 minuter och då är det fokus på det vi gör här i Botkyrka. Jag kommer att inleda och försöka ge en kontext, delvis en teoretisk kontext, det vill säga försöka spinna vidare på det Emanuel pratar om. Vad vill vi egentligen och hur ser vi vår resa framöver och hur vi adresserar det? Sedan kommer vi att ha två pedagoger som kan ta scenen. Först blir det Per, en mattelärare på Trädgårdsstadsskolan. Han kommer att berätta om i sin kontext och sen har vi Åsa från Tallitskolan, det är en eftersexskola. Hon kommer att visa och berätta hur hon jobbar med de här frågorna och varför det är viktigt med en elev. Och sista personen på scenen i den här passen är sedan Jan Anders Kangas, han är vår systemarkitekt. Det är också en viktig input i detta. Vi hoppas att ni ska få en samlad bild. Det är självklart så att vi har inte svar på frågor, men vi vill påstå att vi försöker lyfta viktiga frågor. Det är olika saker som sker. Jag ska börja med att utgå ifrån den här bilden. Och den här bilden fick vi ritet av oss av en grafisk illustrator som heter Maja Larsson. Eftersom vi är med i SKL-program som heter Leder för smartare välfärd. Och varje 20 kommuner som samlas och jobbar kring digitalisering. Och varje kommun fick 5 minuter att berätta om sin resa. Och Emanuel han fick berätta för Botkyrkas. Och då ritades den här bilden. Och den visar en hel del saker att vi började vår resa ungefär 2011 med det politiska beslutet. Alla elever skulle få en egen dator. Det fanns ingen Chromebook då, ingen iPad och så vidare. Då var det stora bråket, ska vi ha Mac eller PC? Så att säga va. Men mycket har hänt sedan dess. Idag när vår skola, vår 1-1 skolor startade, är det Chromebooks enormt mycket i detta och även iPad. Vi har väldigt lite Mac kvar, väldigt lite PC också. Och det också hänger ihop på att vi har jobbat vidare med vår digitala ekosystem. Men Emanuel antydde att Botkyrka, vi är inte klar. Vad vi gör egentligen är att vi gör ett omtag helt enkelt. Vi har gjort en hel del saker. Vi ser en del saker gjorde vi ganska bra, en del saker gjorde vi inte så bra. Och då gör vi ett omtag. Precis som i alla andra processer. Det är inget konstigt med detta. Och vi valde att göra det omtaget i vår kontext genom att vi skulle försöka ta fram ett dokument, ett strategi, där vi skulle ha samsyn kring de här frågorna. Vad vill vi? Hur ser vi på framtiden? Vad är viktiga utvecklingsfrågor i en Botkyrka-kontext? Hur ska vi jobba kom? Hur ser en vision ut för Botkyrka i vår kontext? Jag kommer att gå igenom ett antal saker här. Ni behöver inte hålla med, ni behöver inte tycka om det, men jag ska bara berätta hur vi tänker och vad vi tycker är viktigt i processen. Sen om vi lyckas för det får någon annan bedömning såklart. Men det här beslutet av den här strategin för barn och elevers lärande i en digital värld togs i nämnden, i utbildningsnämnden i juni. Och jag skulle ha en dragning kring detta, min förvaltningschef som ville vara här idag, Mikael Kajman Larsson, kunde inte vara det. Han sa så här, ni får gärna läsa den där texten bara. Och ni behöver inte tycka om texten, ni behöver inte göra någonting med texten. Men för min del, när förvaltningschefen inledde, han sa mycket mer än så såklart va. Men det är klart, det han sa var, han la ner verkligen, det är så här vi ser på saker och ting. Ungefär som vi uppfattar Kristin i sitt föredrag. Vi kan faktiskt inte vänta på de här sakerna. Därför att våra barn, vi måste möta barnen nu. Men inte göra det sedan så att säga va. Så att
Det är klart, det betyder väldigt mycket i en roll som jag har att vi har en nämnd som tar de här frågorna på allvar och som lägger ner krut på detta. Men också att vi har en förvaltningschef som står där och ser de här sakerna. Och då är det klart, då betyder det väldigt mycket i förankringsarbete framöver, så att säga. Den här visionen har vi bearbetat fram med processgrupper, representanter från alla skolformer såklart. Vi har haft en styrgrupp som har bestått av verksamhetschefer för alla skolformer, förskolan, grundskolan och gymnasiet. Vi försökte processa fram en text som vi står bakom, som visar vi ska ditåt. Va? Och det var begripligt i vår kontext, så att säga. Och ja, verkar i en föränderlig värld, digital kompetensen, flera har nämnt de här orden såklart. Aktivt medborgarskap. Kan man vara aktivt medborgare då i världen om man inte har kompetenser kring sociala medier till exempel? Kan man fråga sig. Och här säger vi rakt upp och ner att vi ser digitalisering på det här sättet. Och än en gång, ni behöver inte tycka om det här. Ni kan kritisera hur mycket ni vill. Men vi försöker säga någonting så att vi kan stå bakom detta. Så att vi behöver inte resonera. Ska vi inte? För vi kan inte vänta. Det är det vi försöker säga. Vi ser att digitalisering är en katalysator. För pedagogisk utveckling och kollegialt lärande. Och det är både och de här processerna självklart ska jobba med varandra och om vi gör det på ett klokt sätt, och det får vi se om vi lyckas med det, då får man självklart synergieffekter av detta. Det vill säga man får mer ut, så att säga. Och det är klart att vi ska nätverka i en global sammanhang såklart. Och så, som ett exempel, vi just satt igång nu en liten pilotprojekt med en förskola i norra Botkyrka och en förskola i Goa i Indien till exempel. Vi har alla de här resurserna. Det har Indien också, i alla fall den delen. Det är inte det, det är den kreativiteten. Och Botkyrka som har hela världen här. Vi har ett nätverk kring hela världen. Hur ska vi inom skolan och förskolan ta vara på detta? För att visa den större världen. Så att våra barn ska kunna verka i den världen. Ni får självklart den här presentationen och där finns en länk till hela strategin som ni får självklart ta del av och ha vilka synpunkter ni vill på, såklart. Men jag ska inte ägna mig för mycket mer åt detta, men några av de andra saker vi försökte göra och notera nu att jag försöker säga försöka är att delvis en vision som vi står bakom och nämnden också står bakom, men också försöker tydliggöra att det här med digitalisering, det här är en fråga som pedagogen ska hålla på med där i hörnet. Att de får fixa det där själva. Vi menar på att digitalisering är en samhällsfråga. Vi måste alla ta vårt ansvar i detta. Och då har vi försökt formulera förväntningar på olika roller. Självklart pedagoger, självklart förskolechefer. Självklart rektorer, självklart och så vidare, så vidare. Men också självklart förvaltningschefer. För att de här processer som vi försöker hålla på med, ja, någon måste leda processerna. Va? Och någon måste, eller någon måste försöka stanna upp och säga, jaha, men blev det någonting av detta då? Blev det någon kvalitet i detta, vad det nu kan betyda? Och det här, det är klart, det är ju det är inte lätt att vara förvaltningschef i Botkyrka. Led arbetet med den digitala tonen. Men jag är så glad i denna texten. För det betyder också att han, som är han just nu, måste ta ett ansvar i detta. Det är en gemensam resa i detta. Vi
har försökt också identifiera de prioriterade områden som vi bedömer är viktigast för oss i Botkyrka de närmaste åren, så att säga. Och de här är inte prioriterade. Och att prioritera är jättesvårt. När jag jobbade med det här först tog jag fram en lista och jag jobbade med en kollega som heter Christina Amno och hon är my critical friend kring detta. Och då sa hon, men Tony, du har inte prioriterat, du har 17 punkter. Och det är klart, det var inte bara jag som prioriterade, vi gjorde det självklart med verksamheten. Men det är jättesvårt att prioritera, men man måste prioritera. Man kan faktiskt inte göra allting samtidigt. Man måste våga prioritera. Och man måste prioritera i en kontext. För även om detta skulle vara klokt för Botkyrka, det betyder inte att det är klokt för någon annan kommun, därför att det beror på kontexten, såklart. Så kontexten, tänker vi, betyder väldigt mycket. Men vi har, och vi processar vidare kring det. Vi har redan bestämt nu att oktober har vi ytterligare en sittning med alla våra chefer där vi ska jobba, processa det här. Förstår vi det här vi har kommit överens om? Vad betyder det för mig? En av de förväntningar som vi har ställt på alla anställda i utbildningsförvaltningen är omvärldsbevaka. I sin kontext. Och vad betyder det? Ja, vi lämnar det där. Den här bilden kom från den här graphic illustrator Maja Larsson i den här arbetet, den här programmet med SKL som leder för smart och välfärd. Och vi hade ett föredrag av Truett Truettsson. Och en av de saker han lyfte fram som jag tycker i alla fall betyder väldigt mycket. Han lyfte fram, apropå det här med förändring. Ja, men varför händer det så lite, va? Och hans tes var att trycket från omvärlden, det är det som kommer att göra att den här förändringen sker. Och jag hade ett samtal igår med en kollega i en annan kommun. Det kunde lika väl ha varit i Botkyrka, som hade varit på föräldramötet där ja, det där med digitalisering funkar inte så mycket. Och då sa någon förälder, men i skolan som är mitt andra barn går i en skola där borta. Och där funkar det. Där har vi trycket. Eller i en kommun som har digitaliserat hela det här med bygglov. Finns sådana kommuner i Stockholm? 2 veckor är allting klart. Och i andra kommuner kan det ta ett år. Medborgarna kommer inte att acceptera detta. Precis som att vårdnadshavare kommer inte att acceptera att det är så olika. De kommer inte att acceptera att det är olika i Botkyrka. Alla våra skolor har samma förutsättningar i stort sett. Och de kommer inte att acceptera heller att kommunen bredvid är mycket bättre på det eller sämre på detta. Detta kommer att trycka på. Det tror jag vi måste vara väldigt medvetna om. Därför vi kan inte vänta. Några av de ord, begrepp, nu jag går över nu i det här med skolfederationen och allt det där, brygga här, som vi har som vår ledord då vi jobbar tillsammans med IT, är att tillgänglighet. Vi måste försöka stödja lärandet när som helst, var som helst, på vad som helst. Därför att det är så våra barn gör. Det hörde ni från Kristina. Våra barn, de accepterar inte. Ja, det där kan du bara göra i Botkyrkas nät på den datorn i det klassrummet. Det är ett parallellt universum. Denna universum har redan dött. Barnen accepterar inte detta, såklart. Och vi ska vara så glada, tänker jag här i Sverige, att våra barn är så kritiska och ställer krav på oss. Vi ska vara så glada i detta, tänker jag. Men vi måste möta upp. Och det betyder inte att vi fixar allting här i Botkyrka, det gör vi verkligen inte.
Och jag gör hur många misstag som helst hela tiden. Men det är en ambition. Där sätter vi tonen. Våra barn ska komma åt grejerna, tillgängligheten och kopplingen därtill är självklart likvärdigheten, så att säga. Det får inte bli att den här barnen som på den här socioekonomisk bakgrund har tillgång till de saker men inte den andra. Och där är den här inloggning till alla tjänster, när som helst, var som helst, med vad som helst. Och när vi gjorde en film tillsammans med skolan för ett år sedan, med elever och pedagoger. Den bästa parten på den här filmen tyckte jag själv var när de filmade de här två eleverna, där de satt på bussen och hade loggat in i V-klass via skolfederationen och gått in och lyssnat på en bok läsningstjänst som en av våra leverantörer. Där möter vi, därför att barnen, precis som jag jobbar på tåget, Twitter, bla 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 bla. Det gör de också. Vi måste möta upp. Därför att barnen, de väntar inte helt enkelt. If it's not good enough, då gör de någonting annat. Såklart, precis som ni. Om det vi gör idag här i Botkyrka inte är tillräckligt bra, jag vet, ni kommer att gå tidigt. Så är det. Rätt. Koppla in det här med skolfederationen till detta. Och det är klart att vårt försök är single sign login, barnen, ett inlogg. Det är det som är grejen. Inte massor med olika. Kom ihåg det hemifrån när de är semester i Grekland. Så vidare. Men det finns andra saker också, självklart. Slippa massor med jobb för skolan med olika ID-lösningar. Man har tappat och hit och dit och fram och tillbaka. Kostar massor med tid och pengar. Man måste kunna fokusera på stödja lärandet, för det är det som är grejen. Stärk skydd av integritet. Ni alla vet GDPR. Det går inte att vifta bort den här frågan. Det är vi som är de vuxna. Det är vi som ska ge förutsättningar. Det är vi som måste samarbeta kring de här frågorna. Att hitta lösningar. Stimulera utveckling. Och Robert kommer att prata mycket mer om det. Men bara för att säga det i en kontext. Japp. Yep. Ibland pratar man om det här med digital ekosystem. När jag fick tala på internetdagarna förra året, då tror jag, då formulerade på det där sättet. Enkelt uttryckt, vi försöker paketera så att användaren ska inte märka, är jag i V-klass, är jag i G Suite, är jag i National Encyclopedia, är jag i inläsningstjänst. Eleverna struntar i detta, såklart. De vill göra någonting. De vill lyssna till boken. De vill lära sig mer svenska. De vill göra den här övningen i matematiken som Per pratade om. De struntar fullkomligt i alla de här sakerna. Men det behöver, hur ska vi dit? Vi behöver paketera. Och än en gång, det är inte så att denna paketering Botkyrka är så fantastiskt vackert och bla bla bla. Så är det verkligen inte. Andra gör det säkert mycket bättre. Men det är ett försök att göra det. Och försöka samla så att vi ökar tillgängligheten och därmed ökar lärandet. Det är det som är grejen. Jag tror de här datum är rätt. Jag försökte leta när började vi med skolfederationen. Men i stort är det så här. Jag gick på en konferens med min kollega Tommy Bushibani som sitter där nere för ungefär 2015, kan vara 2014. Jag hade aldrig hört talas om skolfederationen, kunde inte stå över till det. Efter den dagen som ni hade anordnat i Stockholm tänkte jag, wow, detta är fantastiskt. Och då gick jag hem till vår IT och sa att, men fixar vi detta? För det är en klassisk fråga. Man måste ha städat på hemfronten och Jan-Anders Kangas kommer berätta mer om detta. Och det svaret jag fick var att, japp, vi har just städat vårt AD, vi har koll på vårt AD, vi kan fixa det. Och då började vi vår resa. Då använde vi en konsultbolag för att hjälpa oss. Därför att jag kunde inget detta, såklart.
Och då var vi med i en tjänst och nu är vi 18. Eller om det är 19. Och när blir det så sen? Och så här ser det ut. Lite kul. Den här mappen, den här kartan har jag med en av tjänsten som är kopplad via skolfederation. Det är en tjänst som MV Nordic har som heter Mindmap eller någonting. Jättekul. Fantastiskt bra. Fantastiskt enkelt. Jag gjorde det hemma på min Chromebook. Det går bra. Det är webbaserat. Eller var det när jag var i Zanzibar? Jag minns faktiskt inte. För det betyder det samma sak för mig också. Jag kan göra det. Jag får hjälp i det jag behöver göra. Nu. Inte sen. En del barn, en del vuxna gillar att jobba mitt på natten. Varsågod. Det har varit och är en fantastisk resa. Och en del av de här tjänsterna är kopplade för vi har alltså avtal för alla våra elever och alla våra personal. Och en del av de här tjänsterna är bara mot grundskolan och någon, den här senaste, och jag nämner det därför att det är just det senaste. Vi tycker att alla våra leverantörer är bra såklart. Men den sista som vi håller på att koppla på är natur och kultur och det är Nordflex. Det är den som Per kommer att nämna. Och den kopplar vi bara på den skolan. Därför att den skolan, efter mycket omtänk kring detta, det här är en grej för oss. Stödja lärandet i matematiken. Det jag tänker i min roll är, när vi kopplar på detta, om nästa skola kommer sig nästa vecka, då är det klick och sen är hela skolan kopplad, eller hela kommunen. Här är en sann historia, det var från Liber, jag kommer inte ihåg vilken det var de här. Vi skrev ett avtal på en onsdag, på torsdagen, alla elever, alla pedagoger i Botkyrka hade tillgång till detta. Skala upp och skala ner. Det betyder inte att alla våra skolor förstår detta. Det inte, betyder inte, men ni förstår möjligheten kring detta. Tillgängligheten. Jag har 40 minuter kvar. Nej, 3. Den kan vi hoppa över. Den hoppar vi också. Ja, jag kan ta den bilden. Vi har valt i Botkyrkas kontext. Vi har en lärportal för alla våra skolformer och det är V-klass. Och det är ett strategiskt att vi vill ha ett lärportal för alla skolor. Varför då? Öka transparensen gentemot vårdnadshavare. Så vårdnadshavare loggar in på ett ställe och kan följa alla sina barn. Viktigt! 2. Ge förutsättning för kollegialt samarbete. Så att vi har inte där våra förskolepedagoger och gymnasier ska jobba på samma ställe. Och vi har gjort det så att det finns flera vägar till himmelriket. Sista minuten, det här är ett sätt. Och den hoppar jag också upp skålen ner. Och då lämnar jag över ordet till Per istället. Så att jag kör med fake news här, så att där är det. Ett, två. Nu hörs jag, va? Ja, vad bra. Per Bergen heter jag. Jag tänker ta med er på en liten historisk tidsresa. Den som jag själv har varit med om. Jag blev ombedd att komma hit och berätta lite grann om vad det jag gör. Kanske lite grann varför jag gör så. Jag började själv fundera, ja, vad är det jag gör för någonting? Och vad är det som har lett till att det jag gör är det som jag just nu håller på med? Och då tänkte jag att det här, det kanske man ska ha och spegla i någonting som en Ruben Puente Dura har kommit fram till. Han är verksam i USA och har jobbat mycket med implementering av datorer och digitala hjälpmedel i undervisning. Och han har identifierat att det här sker ofta i 4 olika faser. Och så har han döpt det till SAMR. Där S står för substitution, alltså en ersättning. A är augmentation som innebär en förbättring. M är modification där man gör en förändring och R är
redefinition som innebär att det blir en omdefiniering, någonting helt nytt. Skulle man ta det här som ett exempel, så skulle man, ett klassiskt exempel, det är att man pratar om det här med datorer. Använder de bara datorerna som skrivmaskiner? Ja, det har hänt på många ställen under ganska lång tid att datorn blir en ordbehandlare där man matar in text. Och det är ingen skillnad då ifall man gör det via en dator eller ifall man gör det med papper och penna i en anteckningsbok. Det är bara en annan fysisk form på det här. Däremot, om man ska ta det till en förbättring, så är det ju så att ordbehandlingsprogrammen började utveckla andra funktioner. Man kunde ju få texten uppläst till exempel. Man fick en markering ifall man hade stavat fel. Den utvecklades ju ännu mer, så att det blev ju till och med så att man kunde få en indikation på om den här var korrekt grammatiskt formulerad, den här meningen. Då har man ju tillfört någonting som inte fanns tidigare, men det är fortfarande så att den ersätter papper och penna och anteckningsbok. I nästa steg, alltså ni kan ju försöka tänka själva i ett grupparbete, 4 elever jobbar tillsammans, alla 4 elever skriver samtidigt i samma anteckningsbok. Förutom att det fysiskt skulle vara ganska knöligt att åstadkomma den situationen, så tror jag att det har en väldigt begränsat pedagogiskt värde att försöka ägna sig åt någon sådan aktivitet. Men jämför man det med 4 elever som delar ett dokument för att jobba tillsammans uppgift, så ser man ju att det här delade dokumentet lyfter det så att det blir någonting som man inte kan ha med hjälp av papper och penna. Och då har man kommit till en sån här förändring, den här tredje nivån. Och om man sedan låter det här dokumentet vara till grund för en presentation som kanske görs via video eller via något presentationsprogram eller så, som publiceras, och när det publiceras så är det föremål för reflektion ifrån andra klasskamrater och sånt, då har man liksom omdefinierat och gjort en helt ny pedagogisk situation av det här. Så de 4 nivåerna kan man ha lite grann i bakgrunden. Man får lyssna på vad det är jag har fått vara med om i min resa sedan jag började här i Botkyrkan. Jag heter som sagt Per Berggren. Jag jobbar på Trädgårdsstadsskolan. Jag är matematik- och NO-lärare. Störst erfarenhet från högstadiet, har jobbat en del i mellanstadiet. Lärare, dock inte med någon inriktning vad det gäller IT eller digitalisering, utan jag handleder arbetslag kring betyg och bedömning och arbetslagsutveckling. När jag började jobba i Botkyrka så var det 1993. Det var inte på den här skolan, det var på Rättsskolan. 1993, när man pratade om datorer i skolan, då fanns det 2 alternativ. Man hade en datorsal, och då kunde man ha ett 20-tal datorer som stod där uppkopplade. Vi hade en sån. Jag tror att det var 20 stycken 2-6er som stod. De var inte uppkopplade i nätverk, hade inte tillgång till internet eller något. Information som skrevs och eventuellt skulle delas fick man använda dem där till. Det är lite roligt. Jag hade min klass i 8:an igår, och så skulle jag hit och så tänkte jag måste ju fråga dem. Vet ni vad symbolen som finns på den här bara ikonen i program, vad den föreställer? För det är ju fortfarande en diskett. Och där var det en elev som hade en vag uppfattning om att det var någonting som användes för väldigt länge sedan. Och det var det. Men det var det som fanns då. Om man nu hade en datorsal med 20 datorer, eller man hade 1 eller 2 datorer i klassrum, då var man inte ens på första steget, skulle jag säga, i den här skalan. Då var datorerna pikanta inslag och variation för enstaka elever eller för en klass vid ett enstaka tillfälle vid något moment någonstans. Det kunde liksom inte ersätta något på grund av den fysiska tillgängligheten, att den var så liten. Och jag tror att det var där som det startade, att när man pratade om IT-satsningar så pratade man om antal datorer i skolan. Och det är ju fortfarande så att det faktiskt är ett begrepp som vi använder för att försöka tala om hur man har kommit i en digitaliseringsprocess. Nu vet vi ju att antalet datorer där är långt ifrån den viktigaste parametern i det här. Den här utvecklingen, den gick ju fort. 90-talet var ju helt fantastiskt att få vara med om när det gäller utveckling inom IT-området.
Ganska snart så blev de uppkopplade i ett nätverk. Vi fick tillgång till internet, om än inte bussnabbt kanske. Men då hade vi ju då tagit det här till den här första nivån. Nu kunde ju eleverna vara där, de kunde skriva information, de kunde söka information, de kunde dela information. Men det här var ju, det hade de lika gärna kunnat göra med vanliga läromedel eller med uppslagsböcker eller något sånt uppe i sitt vanliga klassrum. Men här kom det också någonting, jag skulle vilja lyfta fram det, jag tyckte det var så himla bra. Och det var så synd att det kom 10 år senare. KK-stiftelsen fick ju tillgång till löntagarfondernas pengar. Det var ju ganska mycket pengar. Och 1998 så drog ju de igång projektet ITIS, IT i skolan. Där fick ju arbetslag, lärararbetslag, ansöka om att de skulle bli antagna till det här projektet. Blev man antagen så fick alla arbetslaget tillgång till en dator, en personlig dator. Man fick en handledare under en termin. Och handledaren var ute och hjälpte till för att arbetslaget skulle utveckla arbetsuppgifter som var problembaserade, jobbade i arbetslag och använde dator som ett naturligt hjälpmedel. Jag tror att det var 1,5 miljarder kronor som KK-stiftelsen hade för det här projektet. Lärare som hade gått igenom projektet och blivit godkända av sina handledare, det tror jag i princip alla blev. De fick möjlighet att disponera den här datorn sen, så det blev en dramatisk ökning av bland pedagoger i Sverige under den här tiden. Anledningen att jag tycker att det var lite synd, det är ju för vad fanns det 98? Man hade ju börjat få de här uppkopplingarna mot internet. Man hade Office-paketet. Ja, det var ungefär det. Det fanns ju massor med andra program, men de program som fanns var ju antingen mera spelbetonade eller fokuserade på något litet moment inom någon del i något avsnitt inom något ämne. Det var ju ingen som hade något heltäckande pedagogiskt program som tog hand om ett helt ämne som ett läromedel. Hade man gjort det där 10 eller kanske 20 år senare så tror jag att vi hade fått en dramatiskt mycket större effekt på det här. I vilket fall som helst, tiden gick. Det är inte så jättemånga trappsteg, så att det kommer inte ta så lång tid där. Jag började jobba 2002 på Trädgårdsstadsskolan. Det var då en helt nybyggd skola, invigdes av självaste statsministern Göran Persson, under pompa och ståt. Den hade ju ny IT-utrustning, den hade nya datorer, ganska kraftfulla jämfört med den mesta utrustningen som fanns på andra ställen. Hade trådlöst nätverk, det var nytt. Och när man nu hade trådlöst nätverk, man hade tillgång till igen då Office-paketet och internet och så vidare, och den här mobiliteten när bärbara datorer kunde, beroende på vad vi hade för arbetsområden, sättas i olika klassrum, i samma klassrum och så kommunicera med de bärbara. Här började det ju bli att man tog sig ytterligare till steg 2 åtminstone i den här implementeringsprocessen. Det som var med den, det var väl att när man då hade de här bärbara datorerna så blev helt plötsligt pedagogens tid till 25% att administrera in- och utlåning av datorer. Det var väl kanske inte så väl värd investerad undervisningstid tyvärr. Men utvecklingen här fortsätter att gå fort. En sak som kom, det var smart skola. Det fanns någon annan lösning från Telia som vi inte kom på. Har du kommit på vad den hette? Nej. Men det här var att man jobbade med tunna klienter. Alltså i princip så var det en form av stordatorsystem. Man behövde bara ett tangentbord, skärm och sen som någon liten enhet som kopplade upp sig. Och då kom eleverna in så att de fick tillgång till Office-paketet och de program som var inlagda i det här systemet. De hade möjlighet att spara själva. De kunde dela dokument så att, inte dela dokument, men de kunde ge sparade dokument så att kompisar kunde titta på de dokumenten också. Vi pedagoger kunde dela planeringar med varandra och sådär. Jag såg det lite grann som ett förstadium till det som vi håller på att få nu, skulle jag vilja säga. Det fanns begränsningar för att i den här miljön så kunde man inte ta in program hur som helst. Det var tekniskt sett, som jag förstod, rätt krångligt. Vilket gjorde att det här försvann.
Men dessutom, utöver det här, så kom det då såna här pedagogiska plattformar. Unicum infördes, där skulle vi göra planeringar. Min skola, där registrerade vi betyg och resultat från nationella prov. V-klass kom, här skulle vi registrera frånvaro. Och nu började en del personal känna att det är så många olika system. Inte minst vad gäller konton och inloggningar och sådär. Och under den här tiden så kom ju också satsningen 1-1. Och det var ju många som kände en viss oro för den där, att alla elever skulle ha en dator och de visste inte hur de skulle hantera det här. Men jag blev lite stressad nu, så det var 5 minuter kvar. Jag tror det hade 7 minuter kvar. I den här 1-1-miljön, när den kom, så fick vi ju handledning, vi pedagoger, i hur vi skulle kunna använda de här. Det som blev ett problem med den, det var att det blev nytt. Så förutom det här så kom de ut och presenterade, så här ska ni använda Prezi, så här använder ni Mentimeter och Watch Together och så vidare. Det blev väldigt mycket applikationer som man kunde använda. Men tillbaka till det jag pratade om förut, det var ingen som tog något helhetsgrepp över det här, utan man kunde se, den kan jag använda i den här situationen just där, den här skulle jag kunna använda där. Men att ersätta det som jag hade som något läromedel, det fanns ju inte på kartan. Sen förra året så har vi på vår skola bestämt oss för att nu kommer vi att jobba med digilär. Vi har digilär i svenska, engelska, SO-ämnena, NO-ämnena och moderna språk. Vi använder natur- och kultursnokflex i matematik. Här har vi upptäckt att nu när man har kommit lite längre, vilket även de här andra förlagen också har gjort, så har man ju tagit det här helhetsgreppet. Nu har man ju hela läromedlet i kemi, hela läromedlet i biologi, som täcker hela det område som eleverna ska få möta. Och fördelar för både oss lärare och för elever är många. Till exempel, de har grafiskt gemensamt utseende. Eleverna vet var de hittar instuderingsuppgifter, de vet var de hittar arbetsområden eller metoder som de ska jobba med. Lärarna vet var någonstans de kan se hur eleverna har svarat på uppgifter. Eleverna kan anpassa utseendet och kan få texten uppläst och så vidare. Sen när det gäller Nokflex så kan jag tycka att här är det ju på riktigt att man är på väg kanske in mot den här fjärde nivån faktiskt. I det här programmet när eleverna jobbar med Nokflex, så beroende på hur eleverna svarar så får de nästa fråga. Det vill säga det är ett adaptivt program. Så elever som svarar mycket rätt, de får svårare och svårare frågor och behöver inte göra lika många uppgifter innan Nokflex säger nu har du klarat av det här avsnittet. Medan de som behöver träna mer får lite fler. Vi kan se hur många elever som har jobbat hur mycket. Vi kan se vilka uppgifter eleverna har fastnat på. Det finns inlagda stöd för hur ska vi jobba med begrepp och problemlösning. Så även om det fortfarande kan finnas saker i Nokflex som går att utveckla, så kan jag känna att det här är på mycket god väg att bli ett väldigt bra hjälpmedel både för lärare och elever att kunna ha matematikundervisning i en situation som tidigare inte har varit möjlig. Och om jag då ska titta lite grann mot framtiden, ja, du skrev 2018, överraska mig gärna och se till att det blir färdigt då. Jag skrev 2020 och så tänker jag, hur skulle jag vilja ha det då? Ja, självklart så ska det vara enkelt, det ska vara driftsäkert och att de här pedagogiska hjälpmedlen som vi får har utvecklats ännu mer. Men jag hade väl en liten tanke att det skulle kunna vara så här kanske. Den knappen skulle jag vilja ha. Jag finns inte med. Du kan ju lysa igenom att jag är mattelärare. Den här sista frågan behöver ni inte svara på. Den kanske tycks ha ett uppenbart svar, men det kanske inte är självklart. Det jag vill visa med det här, det är ju oavsett vad vi har för olika hjälpmedel, och det har ju varit på hela den här resan. Som pedagog så är det ju min viktiga uppgift att bokstavligt och bildligt ta eleven i hand och leda den genom och till ny kunskap. Med det så skulle jag vilja säga tack. Mm.
Tack så mycket Per för att visa oss hur det såg ut förut och nu. För då får vi också en känsla av vad vi står framför, så att säga. Och om du skulle blicka ännu längre fram, du som pedagog, så att säga, vad är det för budskap till alla våra 22 leverantörer här ute, från dig som är pedagog? Vad är det viktigaste de ska försöka tänka på? Alltså för mig så vore det jätteskönt om jag kunde sluta tänka på olika förlag eller sånt här, utan att det liksom att det finns en samlad tjänst som ger mig det jag vill ha. Så att man inte som lärare måste dessutom vara läromedelsanalytiker. För den funktionen blir också svårare och svårare ju mer avancerade de här systemen blir. Bra, tack så mycket Per. Ska vi göra en till? Tack. Bra, då fortsätter vi och då blir det Åse som tar scenen här. Och medan Åse kopplar upp här så Åse jobbar på Tallitskolan, ligger här i norra Botkyrka, en eftersexskola. Och vi tänkte när vi skulle arrangera det här dagen, vi tänkte att vi skulle försöka visa så brett som möjligt helt enkelt så. Att här i Per, högstadiets skola, Nettelets skola, idag är det en Chrome-skola. Jag var på Per skola när era årskurs 8 elever fick sina Chromebooks. De fick sina Chromebooks 20 minuter senare. Alla var uppkopplade. No problem. Let's get to work. Jättekul att se. Sen är det så att vi är alla jobbar med utveckling. Och när Trädgårdstadsskolan går i bräschen nu för i det här exemplet Nordflex, ja, då blir det en hel del jobb. Men vi måste hjälpas åt att vänta i Intel-alternativet. Varsågod Åse. Tack, Bonnie. Ja, som sagt, jag heter Åse Lejon och har arbetat som lärare i 16 år, varav 15 på Tallidsskolan som då ligger här i norra Botkyrka. Det är en F-6-skola. Vi är inte en till en i dagsläget. Jag kommer att koppla lite kort just det här med enkelhet som Kristina nämnde och som även fanns i Tonys presentation om enkla inloggningar, en inloggning för eleverna. På våra skola så finns cirka 250 elever. Samtliga elever har svenska som andra språk. Så förstår ni lite bättre vad jag har för förutsättningar. Då ska vi se. Där. Skolfederation kom jag i kontakt med för första gången för cirka 2 år sedan, tror jag det var, Tony. Var jag på ett möte för lokalt stöd som vi har här i kommunen. Efter det mötet så tänkte jag bara att det där ska vi göra. Det finns inget val. Vi ska inte göra någonting annat än att använda Skolfederation för att komma åt våra tjänster som vi har i kommunen. Så varför då Skolfederation? Framförallt så handlar det om att alla pedagoger och alla elever får tillgång till samma saker. Det är en inloggning. För mig som lärare förenklar ju att istället för flera olika inloggningar i flera olika tjänster så behöver jag hålla reda på en inloggning. Och samma sak gäller ju såklart för eleverna, för de har ju tillgång till exakt samma saker som mig som lärare. Som IT-pedagog så förenklar det mitt liv väldigt mycket, för vem har inte tappat bort sitt lösenord? Och då kunde jag mer eller mindre rationalisera bort den hanteringen av lösenord. Så det ser jag som en jättestor fördel. Det jag tänker göra nu är att visa lite bara vad vi använder och hur det ser ut när man loggar in. Och som Tony nämnde så använder vi då V-klass och loggar in via Skolfederation. I början ska jag säga, tyckte lärarna att men herregud vad många klick det blir. Men väldigt snabbt så förstod de vinsten med att bara behöva hålla ett lösenord i huvudet. Det tog inte särskilt lång tid. Och här då när jag kommer in i V-klass, det ska jag säga också, vi är
precis påkopplade på G-Suite, så vi håller på att växla över mot Chromebooks, och det kommer också som enheter som vi kommer ha på vår skola. Så här finns G-Suite redan, en del lärare är där, alla är inte där. Men framförallt så är det den här fliken som heter lärresurser, som då ser exakt likadan ut för elever och frågor. Med en inloggning så kommer vi åt alla de här tjänsterna, vilket vi inte gjorde förut, och det krävde väldigt mycket arbete från mig som IT-pedagog. På min skola så använder vi Liber, och då är det framförallt Espresso som vi använder. Det är ett material som riktar mot F till 6, för det är det vår skola har. Ska vi se om det kommer igång. Vi pratar mycket om nya saker som lärarna använder. Jag vet att på min skola så använder många pedagoger Espresso för att flippa klassrummet, men slippa eget material. För i just Espresso så finns det ju hur mycket som helst med filmer som presenterar olika ämnen. Återigen, som Per berättade också, så finns det ju här alla faktiskt ämnen som vi jobbar med. Från förskoleklass till årskurs 6. Och det läggs in nya saker hela tiden. Det är väldigt komplett. Och här skulle jag vilja påstå att här är alla mina pedagoger idag. Från förskoleklass till årskurs F och jobbar i stort sett dagligen. Ska jag visa något? Nej, jag behöver inte göra det. Jag tror vi går ut här. Det andra som vi använder väldigt mycket, det är då inläsningstjänst. Och det hör samman med också att vi har väldigt mycket elever som inte pratar svenska, har det som modersmål. Och då kunna få den här förstärkningen genom att läsa med öronen. Vissa böcker finns inlagda här både med bilder och med text, andra är bara med ljud. Och så får man ju anpassa då hur man använder det med barnen. Men det är en av de tjänsterna som används väldigt mycket, som är mycket bra. Och då som också eleverna kommer åt, precis som Tony sa, vart de än är, genom den här enkla inloggningen. För är det något som våra barn vill ha, så är det ju snabbt och enkelt ska det vara. Ska jag visa något? Nej. Jag tror att ni alla vet hur det här fungerar. Så. Ja. Det är egentligen det jag hade tänkt att berätta just om det här. För jag skulle visa hur enkelt det är, och att ni svarade att det kunde dröja 5 år innan vi hade en inloggning till alla tjänster. Det har vi här, och det går att arbeta på det här sättet. Det tog ungefär 2 år innan jag fick med mig alla pedagoger. Men jag helt kategoriskt slutade att dela ut lösenord. Så det går att genomföra. Men allting tar sin tid. Det får ta tid, det måste få ta tid, för vi pedagoger, vi måste känna oss bekväma i det arbetssätten och de plattformarna vi jobbar på. Så det här är verkligen någonting som har gjort min vardag mycket enklare, precis som alla andra pedagogers och elevernas vardag. Oh. Tack Åsa, får man ställa några frågor? Absolut. Ja. Jättekul, och en av anledningen till, och det förstår ni säkert när Åsa berättar, en av anledningen till att vi frågade Åsa, att Åsa driver processer väldigt mycket på. Ni förstår själva att skriver vi till alla våra skolor, nu ska ni alla logga in i vår skolfederation och sen hoppas det går bra. Ja, då vet vi, det går inte bra. Så fungerar inte vi människor. Någon måste förklara, någon måste motivera och så vidare. Och Åsa är en sån person på sin skola. Och då händer det saker på den skolan. Så är det inte på alla våra skolor. Så att vi måste alltid tänka på detta också. Så att det handlar inte bara om att hitta lösningar. Vi måste ha strukturer och processer kring detta. För jag frågade Åsa, hur jobbar du med vårdnadshavare och allt det där? Hur vet de om de här sakerna och så vidare? Absolut, det vet de. Vi har ju många föräldrar faktiskt som inte är så duktiga läsare. Vi har faktiskt föräldrar som också är analfabeter, men sakta men säkert så börjar vi få in dem. Och det handlar om en sån enkel sak som frånvaro, som Per också nämnde, att det sker ju också här. Och bara att få föräldrarna att förstå att man faktiskt inte behöver ringa till expeditionen för att sjukanmäla sitt barn, utan man kan faktiskt göra det här per telefonen. Behöver de inte känna sig utsatta i att prata med någon om de inte vill?
Å andra sidan så finns det de som inte klarar av det, som fortfarande hänger. Men jag skulle vilja påstå att de är här. De blir mer och mer medvetna om det som finns här. Vi använder det i utvecklingssamtalen, det som finns i V-klass. Och det är tydligt för elever, det är tydligt för föräldrar vad vi gör. Och här är också Tallitskola, en av våra skolor som verkligen jobbar väldigt medvetet kring vårdnadshavare. Och precis som när Kristina pratade om digital kompetens, det ser olika ut också självklart för våra vårdnadshavare. Och vi måste hjälpa dem att hjälpa sina egna barn kring detta. Och då behöver vi se var är de och avläsa i kontexten. Och Tallit gör det i sin kontext. Och så tusen tack, en stor applåd tänker jag för oss. Bra, då rusar vi vidare till nästa och då är det Jan-Anders Kangas. Välkommen, ska vi ge honom en applåd också? Och nu som vi brukar säga på engelska, now it's going to be something completely different. Are you sure? Yes. Så Jan-Anders med en kopplar upp här, han är alltså sist. Arkitekt här i Botkyrka. Och jag brukar säga till John Anders och till Mikael och IT, jag brukar säga det spelar ingen roll vad vi tycker om varandra. Vi måste samarbeta. Vi är helt beroende av varandra. Och så säger jag till er också. Vi är beroende av er leverantörer och ni är beroende av oss. Och kvaliteten i samarbetet, det kommer att slå ut i kvaliteten i produkten. Och våra elever kräver det bästa. De kommer inte acceptera någonting annat. Det gäller för oss alla. Så vi måste anta utmaningen. Varsågod. Tack. Hej, Jan-Anders Kangas heter jag. Jag jobbar som systemarkitekt på IT-enheten, kommunledningsförvaltningen i Botkyrka kommun. Nu har vi fått höra hur fantastiskt enkelt och bra allt är med skolfederation. Jag tänkte berätta lite grann om den bakomliggande infrastrukturen i Botkyrka. Det här är lite de förutsättningar vi har. Det kanske är jättebra jämfört med många andra kommuner. Det kanske är jättedåligt jämfört med andra. Jag har ingen aning. Men det här är vår vardag. Vi har ett fiberbaserat WAN, vilket innebär att samtliga apparater har minst en gigabit i anslutningshastighet. Vi hade så sent som förra året en maximal kapacitet på 200 megabit. Så att vi har utökat kapaciteten radikalt. Vi har en gemensam internetaccess. Det innebär att alla går ut via den kommungemensamma. Den har idag en ganska hög kapacitet, 2 gigabit. Vi har livscykelgaranterad wifi. Fördelen med det är att IT är en tjänsteleverantör i kommunen. Vi köper accesserna. Utbildningsförvaltningen med flera förvaltningar köper dem på månadsbasis, hyr dem på månadsbasis. Vi tar hand om livscykelhanteringen. Går de ur tiden, är de trasiga, då byter vi dem. Det blir en tickpeng. På det sättet så behöver inte utbildningsförvaltningen och andra förvaltningar ha dyra investeringar. De tas via IT som sedan i sin tur fördelar ut dem genom en livscykelhantering. Tony har pratat om 1-1-satsning, det var PC eller Mac. Nu har vi alla möjliga tänkbara olika devices. Vi har PC, vi har iPads, vi har Chromebooks, vi har Androider. Jag skulle vilja säga att vi har i stort sett det som finns. Och det kommer fler hela tiden. Det vi har i botten som vi administrerar då på IT, det är Microsoft Active Directory. Därför det vi också har hört, det är det är viktigt att ha kontroll på identiteten. Det här är säkert en repetition för väldigt många. Det kanske är många som aldrig har funderat över det. Men det här är lite grann vad infrastrukturen för federationen är för någonting. Det innebär att det är en sammanhållen. Alla har ett gemensamt regelverk för att hantera rättigheter och åtkomst.
Lärare och pedagoger kan på ett enkelt sätt komma åt sina digitala läromedel. Vi har hört här, det är en inloggning. Och så har man en portal, eller en meny, kalla vad ni vill. Du har en inloggning och så kommer du åt de olika tjänsterna utan att behöva logga in en gång till. För hur många har inte lösenord på lappar? Har de på telefonen? Det finns alla möjliga varianter. Och i grunden är ju att man litar på varandra. Och då är ju Internetstiftelsens federationsoperatör som hanterar mycket av det här. Och idag så pratar man om olika tillitsnivåer. Och det här är de som krävs idag. Bas, den får du eller den du måste uppfylla för att vara med i Skolfederationen. Sen kan man lyfta upp då till tvåfaktorsautentisering. Och det finns alla möjliga varianter. Allt ifrån att du har en mjuk dosa i datorn eller i devicen till att du har en separat dosa till att du får ett engångslösenord via sms. Det finns lite olika varianter. Och varför ska man ha det här då? Ja, men det har vi hört ganska mycket om. Dels så blir det en minskad administration. Den som äger kontot administrerar kontot. Du får en inloggning. Du behöver inte hålla på och så pratar om att en stor fördel var att slippa hålla reda på alla konton till alla olika tjänster. Det uppnår vi genom att federera inloggningen istället. Det är ett gemensamt regelverk. Alla vet vad som gäller. Alla följer samma. Det går inga uppgifter, personuppgifter eller namn eller någonting. Utan du skickar en ticket. Vad krävs då för att man ska få uppnå nirvana? Man måste ha en medlem, man måste vara medlem i Skolfederationen. Man måste ha en identitetsutgivare, en IDP. Du måste ha en tjänsteleverantör, en service provider. De här ska kunna hantera en inloggning som är baserad på något som heter SAML. Du måste ha ägandeskap och kontroll på dina konton. Det är jätteviktigt. För har du inte det, då blir det inget bra i slutändan. Attribut, det är ju så att de olika tjänsteleverantörerna identifierar dig med hjälp av olika attribut som du skickar med. Det kan vara allt ifrån e-postadressen, det kan vara personnummer, det kan vara, ja, det finns alla möjliga varianter. De måste du ju ha med i din katalog så att du kan skicka dem till tjänsteleverantören för att uppnå det frågan. Och självklart så måste du ha ett avtal. Det här är ju inte det är inte en gratis tjänst. I Botkyrka har vi sedan ganska lång tid tillbaka försökt automatisera kontoskapandet. För att skapa konton, det är ju en tidskrävande och ganska tråkig uppgift. Där har vi ju använt då Microsoft Forefront Identity Management som numera kommer att byta och heta MIM, Microsoft Identity Manager. Det är samma sak fast lite finare, det är annat namn. Och där skapar vi ju då med automatik konton för elever och pedagoger i Active Directory som är vår katalogtjänst. Och det sker utifrån uppgifter som finns i elevdatabasen som för närvarande då är extend. Där vi då skapar kontorna. Om en elev eller en pedagog läggs in i extend så skapas kontot i AD:et dagen efter, eller det finns dagen efter med automatik. Och informationen då, när vi är tillbaka på det, vem äger information? Information är jätteviktigt. Det är utbildningsförvaltningen som äger informationen i elevdatabasen. Det är där de lägger in alla de här attributen som flyttas över. IT-enheten äger AD:et. Och vi har hört om den senaste som vi har lagt till nu är Nokflex. Och ja, men det går ju till på det sättet i och med att IT-enheten är en tjänsteleverantör.
så lägger utbildningsförvaltningen beställning. Nu har vi en ny leverantör via Skolfederation som vi vill lägga. Det beställer de från oss. Vi kontaktar, vi får kontaktuppgifter till leverantören. Vi tar en kontakt med dem, diskuterar vilka attribut ni behöver. Vi behöver det här ifrån er, ni behöver det här ifrån oss. Vi involverar utbildningsförvaltningen och så bygger vi det här tillsammans. Utbildningsförvaltningen testar och sen aktiverar vi det då på den skolan som har efterfrågat det. Det är i fallet Tallitskolan som efterfrågar det. Nej, det var Per, Trädgårdsskolan, det var Per som efterfrågade Nokflex. Och sen när det går det att skala upp, då finns ju federationen. Det handlar ju bara om att ansluta fler och fler som efterfrågar det här. Och här är lite exempel då på attribut som vi skickar med. Och de här attributen, de plockar vi ju från källsystemet, som i det här fallet då elevdatabasen Extens. Och det finns flera attribut. Men jag menar, det finns användarnamn, det finns UPN, det vill säga e-postadressen. Det finns vilken roll, om du är elev eller om du är personal. Det finns lite olika attribut som olika tjänsteleverantörer efterfrågar för att styra mer. Åse visade hur man loggade in via V-klass. Det som händer då, det är det här. Att användaren loggar in via V-klass. V-klass skickar användaren till federationsoperatören, det vill säga till Skolfederation, Internetstiftelsen. De skickar den vidare till rätt IDP, som i det här fallet är Botkyrka. Där hämtar man upp användare ID och lösenord och skickar en biljett, en samhällsbiljett, till leverantören, i det här fallet V-klass. Du kan göra likadant med de olika, här är några exempel på tjänsteleverantörer. Där du loggar in och så väljer Skolfederation, du blir omdirigerad till Botkyrka, du hämtar upp dina uppgifter, du skickas vidare. Ett annat sätt som vi har valt Botkyrka, det är att vi loggar in via botkyrka.se och väljer V-klass. Då händer, du blir inte inloggad till V-klass utan du blir presenterad menyn där du kan välja de här för närvarande 19 tjänsteleverantörerna som vi har sammankopplade. Vilket innebär att du loggar in på botkyrka.se, du blir skickad, du hamnar på hemsidan. Hemsidan skickar till V-klass, för det är faktiskt det som du har angett, som är portalen som Botkyrka använder. V-klass skickar dig vidare till federationsoperatören som skickar dig vidare till IDP:n, som hämtar uppgifterna ifrån katalogtjänsten, skickar tillbaka dig till V-klass och så ut till rätt. Schematisk bild över det som Åse visade. Vad händer framgent då? Ja, här har vi hört att man pratar om Tony, han är 2018. Per, han var 2020. Ja, vem vet. Det enda vi med säkerhet kan säga, det är att antalet tjänster kommer med största sannolikhet att öka. Eftersom vi reviderar, IT reviderar i sin tjänstekatalog på årsbasis. Så utifrån de tjänsterna som efterfrågas så bygger vi och försöker göra infrastruktur utifrån det. Och vad som händer 2019, ja, vi kan bara gissa. Ja. Det var ungefär det jag tänkte jag skulle berätta. Tack så mycket. Är det några frågor på de där bilderna? men tack Jan-Anders. Och budskapet ändå är att vi måste jobba tillsammans kring de här frågorna. Va? Och det som Åsa visar, loggar in på ett ställe, det är bara ett ID och lösenord, det är samma till trådlöst nätverk, bla bla bla. Man upplever det som att det är enkelt, men det finns en struktur bakom, så att säga. Va? Får jag fråga dig, Jan-Anders, för det är en hel del kommuner som ringer mig och frågar, ja, men hur ska man göra? Vad ska man tänka på?
Då gör vi det här istället. Ja, om det ringer en annan kommun och vad måste de ha på hemmafronten för att fixa detta så att säga? De måste ha ordning på sina användaridentiteter. Ja. De måste äga användaridentiteten. Sen vilken katalogtjänst de använder, det är inte det viktiga, utan det viktiga är att de har kontroll på identiteten. Det är grundläggande. Ja, det är grundläggande. Ja. Är det något annat råd du skulle vilja ge till? Något annat? Lyssna på vad andra har gjort. Prata med andra kommuner. Se vad de har gjort. Hjälp varandra. Ja. Och framförallt ha en dialog. Ja. Som vi har i det här fallet då, utan allting, IT-enheten. Ja. Och där vill jag verkligen förstärka. Det är ett pågående dialog. Och det är inte så att vi gör allting rätt. Vi gör inte allting rätt när vi kopplar på Netflix. Vi gör alla möjliga fel såklart, va? Det är ett work in progress så att säga, men det är det utveckling handlar om så att säga. Men vi har kommit ändå så pass långt att vi har samsyn kring detta. Ja. Och det känns bra. Stort tack. Tack. Tack så mycket. Bra. Eftersom vi har några minuter över, då tänkte jag skulle be vår IT-chef Mikael Öhlund komma på scenen här. Vem är du? Ja, vem är jag? Utfyllnad. Nej, det är ju verkligen inte. Men nu ser ni att jag inte får svar på tal här. Vem är du? Ja, Mikael Öhlund, IT-chef, Botkyrka kommun. Det är väl den enkla förklaringen. Sedan hur länge tillbaka? Sen ett år lite drygt. Jag har varit i kommunen i 3 år. Och det är ju, det kanske man kan lägga till historien att det är min första kontakt med kommunsverige. Innan det jobbade jag i näringslivet, i läkemedelsindustrin globalt och innan det i Försvarsmakten. Så jag känner till offentlig sektor, men jag har aldrig träffat en kommun. Så det var en spännande upplevelse. Och då dessutom få träffa Tony gjorde det ju inte mindre spännande. Tack för det, Mikael. Men brukar ibland när vi har de här paneldiskussionerna, då kommer en av de frågor jag kommer att ställa är two stars and a wish. Och du kan inte vara med på eftermiddag, så då ställer jag till dig. Och det betyder 2 positiva saker så far och något som saknas eller du tycker vi borde prata om. Jag tycker den här redovisningen här visar ju bredden. Allt ifrån att det måste vara enkelt ute på skolan och sen måste någon göra hantverket i bakgrunden så att det blir enkelt. Det är väl bra att det kommer fram. Och jag vill också betona att det som John Anders visade, det är ju bara hantverk, det är ju inte rocket science. Det är enkelt. Så det tycker jag man ska ta med sig och bara kräva att det ska fungera. Så den IT-chef som säger att nej, det kan vi inte vi göra, då ska ni ju genast avsätta den IT-chefen. På en gång. Och om ni inte hittar argumenten så ring och fråga så ska jag hjälpa till. För det är liksom inte ett svar som är okej. I love you, Michael. Förstår. För vi måste alltid ställa frågan, varför är vi anställd och för vem? Och det är till barnen och eleverna. Va? Så att jag blir extremt glad i detta svar. Du får ytterligare en fråga, Michael. Tack för detta. Jag pratar med förändringshastigheten och fram och tillbaka. Att saker går fortare, hur ska vi förhålla oss? Kan du berätta din förhållning till detta? Jag tror det kan vara intressant. Mm. Vi upptäckte ju, eller Tony kom till oss och sa för ett tag sedan att nästa hösttermin, då tänker det vara så, är det så här många nya 1000 Chromebooks? Och då jag som tekniker kan ju snabbt räkna om det. Okej, hur mycket bandbredd kräver det? Hur mycket latency tål det? Det här kommer inte funka. Det är ju min reaktion, sån är jag, att jag hittar vad är det som kommer att sluta fungera. Och då är ju första reaktionen att gå då till Emanuel och hans kollegor och säga att nästa år behöver vi så här många miljoner till för att utöka bandbredden på nätverket. Det är en sund investering. Och då kommer de ju svara, absolut, vi förstår vad du säger, men vi har faktiskt saker som är lite viktigare i den här kommunen än att du som IT-människa får pengar för att leka med tekniken. Och då kommer ju det viktiga in, då måste jag förstå, okej. Vad är jag bra på då? Jo, jag är bra på att gå till Botkyrka stadsnät och vrida om armen på dem och säga att jag behöver 10 gånger så mycket kapacitet och det får inte kosta en krona till. För det är mitt hantverk. Jag är duktig på att hantera leverantörer. Och så gör vi det.
Det tror jag är modellen här, och det tror jag är skillnaden, att man måste helt enkelt bara en titta, vad är vi bra på? Du är bra på att förstå och förmedla till mig vad behöver UF, och jag är skicklig på att hantera leverantörerna och ställa krav på dem. Och där tror jag det är det handlar om. Och ta med det hem och ställ det kravet. Det är ett fullt rimligt krav. Rådet, Mikael, för de kommuner som är inte där kring de här frågorna, vad är det då? Jag skulle säga, förutom det jag har sagt, så låt inte leverantörer bestämma. Alltså det är lätt när man ska federera och komma överens och göra allting tillsammans. Då kommer ni alltid hitta leverantörer som försöker nischa in sig, försöker låsa marknaden, försöker fastna själva. Låt inte det hända, för det här bygger på raka motsatsen. Jan Anders pratar om att federering handlar om att tillit på kontonivå eller på attributnivå. Men det handlar också om att på någon slags mänsklig nivå, när man försöker komma överens om vem gör vad, vem får betalt för vad, att inte låsa fast där heller. Det tror jag är största hindret egentligen, att var och en, och det kan också vara den lokala IT-enheten som försöker försvara sig själva och inte vill släppa in någon, utan ja, men det här har vi alltid skött. Så det är inte bara riktat mot leverantören, det kan lika väl vara lokala. Så låt den här tillitstanken bakom att federera, lyft upp den till en annan nivå, det tror jag är. För den funkar där också. Ja. Mikael, vilken fantastisk gästspel. Ska vi ge honom en applåd? Som utfyllnad var det väl okej. Okej, och med detta då tar vi lunch.